Her sitter en jenta. Hva sier du? Rakel, Og hva har du gått til? första A. Hva gjørs du i morgen? Det är käppbond. Det har stått litt? Ja, Du prøver det før? ja, Så nå du ordentlig vel. ja. Hva er det annars som gikk i skolen? Gott, det är bara gott att säga. Signar, her er nekve aktiviteter av gangen i morgen. Hva hender i dag? Det som händer att vi färra att dansa i skolan om morgon. Men åren vi dansar en timme åren så har vi kipa sådär fyra att nämligen gera kurser seppand som de så släpper öja. Och det vill säga att det är en timme och så är det färre skolan att dansa. Och som du säger så är det riktigt otroligt väl och nämligen är vi öjlig hoajer och säger arbetar vi fotlare för och alla nämligen finns ju på sig i morgon. Helt du hadde tøtning at man gjør også øvelse i kvart? Det är omätliga tydliga mycket att göra något annat vid kvart. Kvägen till dömes. Det skapar en ordentlig åa att det släpper ner på skalan här som dansar är vanliga och uppleva hette är hölner när man dansar. Och så fortäljer jag dem för att från tydning och kvägen i havet och så framvägs. Så særlig det yngre bøtene, de er jo eldtoa i fyrsene, geng og pøyta vi lov og salas. Ja, det så jeg vet at det glekker en med det gjør seg på, så til hålet. Ja, det gjør det avgjørstas. Man får nesten ikke samband vidt det, så lengt borster er det i arbeidet som det gjør.